Annika, vänta lite. Annika, snälla, kan du bara stanna? Det är ingen som försöker lura dig. Vi vill ha en dialog. Om du har invändningar så kan vi diskutera dem. Jag har sagt det jag ville säga. Men vi kan väl bara få förklara. Förklara vad? Jag kanske inte har fin utbildning som du, men jag är inte dum i huvudet. Jag förstår vad ni säger och jag är inte intresserad. Nej, men Annika, det enda... Se ett helt nytt scenario framför oss där vi tror att Sara skulle bli en belastning för vårt projekt. Och... Hade vi en slaktartallrik här? Tack. Och en panerad torsk. Tackar. Och så en torsk till.